så får man träffa en parlamentariker. Men Amelia är i Azerbaijan just nu på en konferens om internet. Så att ni kommer att hålla till god med mig. Förhoppningsvis så är det. Jo, Emmy, du har ju varit här den här veckan som praktikant. Yep. Det du kommer att se idag är en besöksgrupp. För det funkar nämligen så att alla parlamentariker kan ta emot besöksgrupper från egentligen mest från sina hemländer, men de kan egentligen komma bara från som helst i Europa. Normalt när besöksgrupper kommer så pratar en person från besöksavdelningen om parlamentet i allmänhet. Och sen så pratar en av våra parlamentariker, antingen Amelia eller Christian, om vårt arbete här. Jag heter Amelia Andersdotter. Jag är ledamot i Europaparlamentet för Piratpartiet. Jag har varit ledamot sedan december 2011, men väntade innan dess i ungefär 2,5 år på att bli ledamot, under vilken tidsperiod jag var här nere i Bryssel och jobbade som praktikant åt gruppsekretariatet i 4 månader. Och senare var jag också politisk assistent hos Piratpartiets andra ledamot, Christian Engström, som ni förmodligen är väl bekanta med. Mitt huvudsakliga utskott, där merparten av mitt arbete bedrivs, är utskottet för industrifrågor, energifrågor och forskarfrågor. De här besöksgrupperna är helt åtskilda från resten av parlamentet till en specifik besöksavdelning. Så det ligger på en speciell våning då? Nej, det ligger på ett antal våningar. Det ligger i den gamla delen av parlamentet och sen så i det blir ena kanten på ett antal våningar med ett par olika besöksrum. Ja, precis. I alla de här besöken så finns det även en person från besöksavdelningen som berättar om hur parlamentet är uppbyggt och hur den strukturen fungerar. Och vi har ganska goda kontakter med dem för att dels för att jag har de bägge parlamentarikernas möten, så jag har ganska mycket kontakt med besöksavdelningen och har lyckats finna på god relation, vilket är väldigt bra. Det en parlamentariker gör är att gå på möten, lyssna på vad andra människor vill säga som de tycker är intressant. Sitter i utskott, fattar beslut i utskotten, sitter i plenum och fattar beslut i plenum. Och sen finns allt det riktiga arbetet för de tillfällen de får beslut. De faktiskt sitter i små gruppmöten med de andra involverade parlamentarikerna och kommer överens om vilka beslut som ska fattas. Så om ni någonsin sett en filmsekvens från Strasbourg i stora problem när de har blivit att rösta, så får ni se att läktarna är ganska tumma utom precis när ni trycker på knappen att rösta. Och det är för att alla beslut tas i princip i förväg. Men om det var någon som sa att ni inte fick ta bilder, så har de nog otypen. Ni kan inte ta bilder i ingången. I säkerhetszonen, här får ni inte ta bilder. Här får ni ta bilder hur mycket som helst. Ni kan gärna ta bilder på mig. Jag tycker att de har hållit bilder på mig. Det här är en helt hermetisk avslutning från resten för att vanliga besökare ska inte kunna vandra in hur som helst i parlamentet. Och därför är ni här. Alla andra vanliga besökare som kommer på alla de enorma mängder evenemang som sker varje dag i parlamentet, de kommer in i vanliga delen. Men av någon anledning som har kommit fram till att besöksgrupper och inbjudna parlamentariker är lite mer suspekta och måste hållas avskilda i den här delen. So, you complain about the weather. With a serious look in your eyes, baby, it won't get any better if you stay home. I'd rather go out and see how the sun goes down to bed. Idag,
vi tar om det. Det här kommer också klippas bort, det här kommer inte finnas med, det här är helt otroligt. Jo, Emmy, idag så... vänta. Vad tyckte du om besöksgruppen som var här? Ja, men jag tyckte det var bra. De hade många frågor att ställa och... Okej, jag hoppas vi pratar här. And cut. No, just walking down the streets here, all the signs are